Bibelkikaren.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest lästa bok, Bibeln. Berättelsen om när Josef ser till sina bröder att han ska dö hittar du i första Mosebokens 50:e kapitel. Detta är vad som hände. Efter att ha begravt sin far Jakob återvände Josef till Egypten med sina bröder och alla de som hade följt med honom för att begrava hans far. Men efter sin fars död sa Josefs bröder: "Nu kommer Josef kanske att hysa agg mot oss och ge igen för allt det onda vi har gjort mot honom." Därför sände de bud till Josef och lät säga: "Innan din far dog bad han, säg till Josef, vi ber dig förlåta dina bröder deras synd och allt det onda vi har gjort mot dig. Vi ber nu därför, förlåt oss, din fars Guds tjänare, allt det onda vi gjort." När Josef fick meddelandet brast han i gråt. Sedan kom hans bröder och föll ned inför honom och sa: "Vi är dina slavar." Men Josef sa till dem: "Var inte rädda, jag är väl inte Gud? Det ni avsåg var ont mot mig, men Gud förvandlade det till något gott. För att göra det som nu har skett och för att rädda många människors liv. Var inte rädda, jag ska själv ta hand om er och era familjer." Och Josef talade mycket vänligt till sina bröder och tröstade dem. Josef och hans fars familj blev alltså kvar i Egypten. Josef han blir 110 år gammal. Han levde så länge att han fick se sin son Efraims barnbarn födas och Manasses son Makirs barn kunde han adoptera. "Jag kommer snart att dö", sa Josef till sina bröder. "Men Gud ska ta hand om er och föra er tillbaka till det land som han med ed har lovat Abraham och Isak och Jakob." Josef fick israeliterna att lova med en ed och sa: "Gud kommer att ta sig an er och då ska ni föra mina kvarlevor härifrån." Sedan dog Josef, 110 år gammal, och man balsamerade hans kropp och lade den i en kista i Egypten. Dagens bibeltext visar hur gammalt groll vi varit med om kan ligga kvar och spöka i relationer. Uppenbarligen är det som Josef bröder gjort inte helt uträtat. Josef själv har, som vi talat om tidigare i Söndagspodden, inte hämnats, trots att han sitter på enormt mycket makt. Men Josef har verkligen förlåtit sina bröder. Och det är just därför som man kan säga: "Det ni avsåg var ont mot mig, men Gud förvandlade det till något gott, för att göra det som nu har skett för att rädda många människors liv." Vilken otroligt fin inställning. Det som är extra anmärkningsvärt är att detta är hans inställning trots att hans bröder inte på allvar har bett om förlåtelse. Att det inte är upprättat, det märks i att det finns en rädsla i relationen. Bröderna är nu rädda att Josef ska använda sin makt för att ge igen. Vägen till att inte behöva leva i rädsla går igenom att på allvar äga sina fel. Det är just denna punkt som bröderna nu har kommit till. I skuggan av att Josef inte längre behöver ta hänsyn till vad hans far tycker. Nu ber de om förlåtelse utan att lägga till några ursäkter eller förklaringar. Ibland begår vi fel, men så finns det där lite stolthet eller rädsla som kommer i vägen. Det gör att vi inte vill erkänna utan försöker komma undan det som vi gjort fel. Nu när bröderna kommer till Josef och ödmjukt ber om förlåtelse utan några omskrivningar, då händer det något. Josef brister i gråt. Jag tänker att det beror på att tystnaden och bristen på erkännande har bundit både Josef och hans bröder. Nu plötsligt sätts Josef fri. Tänker att tårarna är tårar av lättnad. När bröderna sedan säger: "Vi är dina slavar", så visar det på ett förändrat hjärta.
Josef blev löst av attityden och kunde tala till dem med varma ord och trösta. Detta löser i sin tur Josefs bröder som inte längre behöver leva med sin skam och sin rädsla. Det som var fel, men nu är det uppgjort och förlåtet, vilket skapar en underbar frihet. Det som händer mellan Josef och hans bröder är som en parallell till din och min relation med Gud. I första Johannesbrevet kapitel 1 kan vi läsa: om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Vidare i Apostlagärningarna 3 kan vi också läsa: ångra er därför och vänd om, så att ni får era synder utplånade. Då ska en tid av vila komma från Herren, och han ska sända Messias som är utvald åt er, Jesus. Att vända om är just det som Josefs bröder gör. De bekänner slutgiltigen det som har blivit galet och kommer till Josef med en helt ny attityd. Det finns inte ett spår av att de skulle kunna eller vilja göra om det som de har gjort fel. Det är just det som ligger i begreppet att vända om, nämligen att sluta upprepa det som vi vet är fel. När du och jag kommer med samma ödmjuka hjärta till Gud och ställer oss till hans förfogande, bekänner att det är Jesus som äger oss och att vi slutar gå vår egen väg, då ändras allt. Vi behöver inte längre vara rädda vad som än händer. Vi får komma in i vila. Vad du än har i bagaget så kan det bli uppklarat med Gud. Och det gör du genom Jesus. Det som händer då är att du får frid och frihet. För att använda Jesus egna ord i Johannes 8. Jag sannerligen säger er, var och en som syndar är slav under synden. En slav stannar inte i huset för alltid, men en son stannar för alltid. Så om sonen gör er fria, då blir ni verkligen fria. När jag läser dagens bibeltext är det två saker som berör mig. Jag kan både leva mig in i Josefs bröders rädsla och Josefs starka tro på att Gud låter allt samverka till det bästa. Jakob, den sammanhållande länken i familjen, har dött och bröderna är nu rädda för att Josef ska hämnas det onda de har gjort honom. Bröderna gör det bästa de kan i denna jobbiga situation. De ber Josef om förlåtelse och de erbjuder gottgörelse. Samma koncept använder tolvstegsrörelsen än idag. Det fungerar. Att erkänna den synd du begått, tro på att både Gud och människor kan förlåta och sedan i den mån du kan försöka gottgöra dina misstag. Ändå är det inte denna del av berättelsen som påverkar mig mest, utan hur Josef bemöter sina bröder. Han säger: var inte rädda, jag är väl inte Gud. Det ni avsåg var ont mot mig, men Gud förvandlade det till något gott för att göra det som nu har skett och för att rädda många människors liv. Jag har personlig erfarenhet av att människor gjort mig riktigt illa, även kristna. Det fanns tider i mitt liv då jag hade svårt att förlåta och kämpade med bittra rötter som inte försvann. Genom förbön, själavård och Guds stora ingripande i mitt liv kan jag nu säga att jag helt och fullt förlåtit alla de övergrepp jag varit utsatt för. Och det stannar inte där. Jag har också fått se hur Gud har tagit min sargade själ och låtit mina erfarenheter bringa helande till andra. Mitt favoritbibelord har blivit Romarbrevet 28, där det står så här: men vi vet att för dem som älskar Gud samverkar allt till det bästa, för dem som är kallade efter hans rådslut. Kanske du som lyssnar idag känner att du har blivit illa behandlad. Kanske har du till och med blivit utsatt för rena övergrepp. Då vill jag att du ska veta att med Gud är det aldrig kört.
Inte nog med att han kan hela dina sår och hjälpa dig förlåta. Gud kan låta dina sorgliga erfarenheter samverka till det bästa. Inte bara för dig, utan du kan få vara med att upprätta andra som Gud sänder i din väg. Människor som aldrig skulle lyssna på dig om du inte hade just de erfarenheter du har. Din sorg och smärta kan bli förvandlad till guld för andra. Josef sa: "Det ni avsåg var ont mot mig, men Gud förvandlade det till något gott." Här är det viktigt att påpeka att vi inte ska försköna det onda vi varit med om, utan kalla det vid sitt rätta namn. Berätta för Gud och någon du litar på vilka erfarenheter i ditt liv som gör ont. Lita sedan på att Gud är mäktig att, precis som för Josef, förvandla din smärta till något gott. Guds förmåga att hela och upprätta människor har nämligen inte förändrats. Han är likadan idag. Be nu gärna efter mig. Käre Gud, jag vill idag be dig att förvandla mina smärtsamma erfarenheter till något gott. Hjälp mig att både själv be om förlåtelse och att förlåta dem som har gjort mig illa. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Jag har hört om Herren Jesus, hur han gick på stormens hav, om hur vind och vågor tystnat på hans bud. Han i kärlek hjälpte alla, skänkte tröst på sorgens dag. Jag är glad att jag får sjunga, han är likadan idag. Han är likadan idag. Likadan idag söker den som vilse går, överallt hans frälsning når. Ja, han är likadan idag. Du som plågas ut av sjukdom, du som lider i din själ, det finns plats för dig i Jesu. Rör som kvinnan vid hans klädnad och i tro hans kraft mot tag. Än idag han är densamme, han är likadan idag. Han är likadan idag. Han är likadan idag. Söker den som som Herren Jesus, hur han i ett Getsemane och på korset även bad för bödlars väg. Hur han led av törnekronan och det grymma Jesus slag. Jag är glad att jag kan sjunga, han är likadan idag. Han är likadan idag. Söker den som vilse går, överallt han frälsning når. Ja, han är likadan idag. Ja, han är likadan.
ja, han är likadan idag.